du, vilken är Anton, är det här? Anton är min son. Är det det? Han är min son. Han kan inte vara med. Han är för sjuk. Och blivit av med assistans för honom, ja. Han har haft dygnet runt. Men han är helt ensam sedan januari i år. Så nu får vi sköta honom själva. Det är barnen nu. För jävligt. Nu har jag fått betala personal själv så jag kan åka till Stockholm. Det är helt otroligt. Ja, jag har lagt ut 600 000 på personal så att jag kan jobba och demonstrera. Så allt vad jag tjänar går till han lite till. Jag har lånat upp huset och allting. Oj, nu rinner en bricka där. Vi ska bara, jag tror vi ska komma. Riksdagshuset tror jag. Ja, okej. Tänk, tänk, tänk. Kan man lägga den här hem också? Tack så mycket. Men de går den här vägen. De går ju så jäkla fort. Jag har en Anton också. Ja. Mitt barnbarn. Ja. Och de har stulit honom från oss. Nej. LVU. Du, det är vidrigt. Har han autism? Nej. Nej. Men min dotter är lite sjuk alltså. Ja. Och jag ville ju uppfostra honom. Ja. De passar på att stal det från mig egentligen. Hur gammal är Anton? Han är 6. Nej. Han stals vid födseln. Och mamman har kontakt med han. Har din dotter? I två år har de vägrat mig kontakten. Ja, men dottern? Och de vet att jag är alldeles för väl funtad. Ja. Och uppenbart kapabel. Men din dotter, kan hon träffa Anton eller hon så sjuk? Hon kan träffa honom ett par gånger per år. Ja, min syssa. Men det är värre, de har pedofilmaffia där också. Ja. LVU är fruktansvärt. Så vi har börjat kolla egna medborgare och urfolks ting. Ja. För att komma rätt till det här. Men det är rätt stor där demonstrationen. Ja, härligt. Äntligen. Äntligen. Du, jag har också en kidnappad dotter. Jag har också en kidnappad dotter. Jaha. Vad heter det? Pappan eller myndigheten? Mitt barnbarn har stulits. Men min dotter är på rymmen från polisen. Ja, det är ungefär samma här. Helt otroligt vad de håller på. Medan de kokar barnen i skolan med... Ja, de håller på en skolplacering. Vi kan få den. En skolplacering och skulle ha en god man. Men efter det så har man planterat och varit alls. Ja. Åh gud, och de där förvaltarna, det är värst alltså. Det är Huddinge kommun. Ja. Det är nämligen så att de anmälde oss föräldrar till Människorå. De la ner det. Åklagaren, för de krävde då att jag skulle ha besöksförbud, vilket de inte godkände. Ja. Så han har alltså kidnappat mitt barn utan tingsrätts beslut. Ja. Han har gått till skattemyndigheten. Och vem är han? Är det förvaltaren eller? Ja, det är förvaltaren. Ja. Egentligen skulle de bara vara en god man. Jag hugger mig i ryggen från början. Ja. Det är en människohandelsmaffia där. Ja. Men vet du vad? Vi kommer hålla en rättegång på söndag. Vi kan lägga till det här fallet. Ja, men jättebra. Vi måste bara säga vilket beslut som vi ska ta. Ja, jag har ju min Facebook och du har ju min adress där också. Ja. Hur gammal är hon? Hon är 29 år. 29 år.
Hon är gravt handikappad, hon är blind. Asså! Va? Hon är blind och fotkinden. Blind på fotkinden. Så hon kan liksom inte ta sig därifrån eller göra någonting. Hon får inte ha kontakt med någon, inte med vänner, ingenting. Har du några misstankar om att hon är utsatt för våld eller? Ja. De har tagit henne för att jag ska vara tyst. Det är så det är. Jaha. Nej, de påstår att jag hotar personalen runt henne på boendet. Men då byter man väl boende. Det viktigaste är att hon har sin familj, eller hur? Ja, visst. Men du misstänker inte att de utnyttjar henne sexuellt eller något? Nej. Det tror jag inte. Jag kan inte svara på det nu. Jag har inte pratat med henne på 3 år. Men hon kom hem till mig då innan de omhändertog henne där. Så sa hon det att hon ville flytta hem igen. Ja. Men däremot så misstänker jag att jag kan få forska med mediciner och sånt. Det är väl mer det jag är rädd för. Okej, ja, det är klart. Ja. De har en massa intressanta projekt. Ja. Så att det skulle väl snarare vara det då. För när jag separerade från hennes pappa, då gick kommunen in och sa, anmälde hennes pappa om han hade varit på henne. Och jag skickade en smutsig och skit till skolan. Ja. Så att de började redan där med det. Ja. Elisabeth Jelin heter jag på Facebook. På Facebook. Ja, så har du min e-mailadress där. Menar du att jag kan få det här? Ja. Jag har tagit upp några. Så tar du den? Ja, jag tar det jättegärna. Ja. För vi kommer ju använda det verkligen. Ja, men det är intressant. Så du skulle gärna bli hennes förvaltare i så fall? Ja, jag är hennes mamma och hon har gått med i 18 år. Men om vi gör dig till hennes förvaltare, ja. Då är det ett beslut som du kan använda sen. Hon ska ju bo hemma och ha sin familj nära. Och då måste den gamla författaren avgå. Och vad är författarens namn? Han heter Håkan Wirén. Det står där i också. Håkan Wirén, ja. Då avsätter vi honom bara. Men vad bra. Ja. Då går jag vidare. Tack. Hur känns det att vara i storstad?
er. Vem är det? Titta. Kompisar, ja, Elin och Thomas. Hej Pernilla. Hej. Jag har pratat och så till dig. Hej Pernilla, kram till dig. Jag är bara med drickan. Hej. Ja, jag lider med er. Hej. Ja, det har du. Ett år och sett honom. Har du sett flickorna på bild? Ja, oh, viktiga, riktiga snyggingar. Ja, vackra. Ena är lik Thomas och ena är lik. De är ens. Perfekt alltså. Ja, de är vackra. Det är därför de vill ha dem. Ja, ja, det jag vet. De har tagit mitt barnbarn också. Ja, jag har det. Så vi kommer hålla ting nu på söndag. Var är någonstans? I Jordbro. Och vi kommer bestämma att alla LVU-barn ska ses över om det finns någon som inom familjen som vill ta hand om dem. Så ska det prioriteras. Där har de tagit. Mamman, hon är från Bulgarien. Ja. Och en läkare i Sverige i Udniksvall satt mask i pojken så att han tittar vad smal han är. Som hämnd. Alltså, för att, så att hon ville skiljas. Åh gud. Så hon var i den här månadssituation. Så de tog ju pojken då. Men du ser vad de har svält. Kolla vad smal han är. Ja, ja. Anorektisk. De misshandlade mamman som var tvungen att fly från Sverige till sitt land. Kom hon tillbaka? Det här? Var är de här barnen? I Sveriges pappa som inte möter dem. Lyssna på folket! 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 Jag ska gå och filma lite till. Vi ses. Lyssna på folket! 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 Vi har fått nog! Vi har fått nog! Vi har fått nog!
Avgå regeringen! Avgå regeringen! Avgå Löfven! Avgå
Stoppa vårt fuske! Thank you.
Hörs jag ordentligt? Ja! Ja, bra. Kära mötesdeltagare. Fantastiskt att så många har tagit sig till Stockholm och Sergels torg och Mynttorget idag. Jag ska inte bli dugg långrandig. Vi har haft mycket tal idag. Men varför står vi här idag? Jo, det har på allvar börjat mullra ut i landet. Människor har ledsnat på att känna sig svikna. Sedan något av några år tillbaka så har det startats rörelser i kölvattnet av att människor på lands och i glesbygd känner sig svikna. Vi har inlandsupproret, vi har bensinupproret 2.0, vi har landsbygdsupproret och ockupation av Sollefteå sjukhus och fler därtill. Vi ser hur våra nationella tillgångar beskattas av staten och hamnar i statskassan. Och endast en liten del av dessa rikedomar återförs dit där det uppstod. Så skapar man inte en levande och framförallt en brukad landsbygd. År efter år får vi höra att nu ska det satsas på landsbygden. Men vad blir det av det? I princip ingenting händer. För en dryg vecka sedan fick vi veta att människor i stödområde A och B skulle få en skattelättnad om 137 kronor i månaden. Det var många av oss som jublade av lycka. Innan den nyheten ens hade hunnit kallna kom den höjda drivmedelsskatten som ett brev på posten. Det pratas om hållbarhet. Landsbygden är hållbar och kommer i en framtid återigen rädda landet. Här finns naturresurserna och möjligheterna. Här skapas grunden till Sveriges rikedom. Jag ogillar tankesättet som pratar om stödområde A och B. De största stödområdena är Stockholm, Göteborg, Malmö och Uppsala. Dessa städer blir det av automatik, då det är landets fyra största städer. Många av dessa städers invånare vet redan att de inte klarar sig utan landsbygden som genererar rikedomar det får ta del av. Jag citerar nu en man från Jämtland vars namn jag tyvärr har glömt bort. Men jag tycker den är ganska slagfärdig. Bygg en mur runt Stockholm och vänta i cirka 2 veckor. Kontrollera sedan på vilken sida av muren klösmärken återfinns. Med det sagt så avslutar jag med följande enkla rad. Kämpa på! En dag vänder det! Tack för mig! Bra! Vilket gäng! Spreta skurar, brokig som en byaförening. Vi tycker olika om saker, men det är okej. Bara vi kan enas om de stora strukturerna och de stora tagen. Och en viktig del är ju förstås demokrati. Ja! Eller hur? Ja! Och att vi blir lyssnad på. Ja! Och att man inte har betydelse var man bor för hur den normos, hur samhällsservicen ska vara. Eller hur? Ja! Jag vill bara säga så här. Jag har varit med i landsbygdsrörelsen länge. Och det har inte spelat någon roll vilken regering som har varit. Och jag tänker att avgå en regering spelar egentligen inte så stor roll för oss inlandsupproret. Det viktiga är att vi har några som lyssnar på oss. Och det är det som skapar vår ilska när man inte blir hörd. Ja. Eller hur?
Så stort tack för alla som var här. Inlandsupproret har sina åsikter om bensin och allt vad det nu kan vara. Vi vill ha rättvisa. Vi vill att alla människor ska behandlas lika, oavsett hur man ser ut, oavsett var man bor. Tack för mig! Hej allihopa! Härligt att ni är här idag. Det viktigaste i ett land är yttrandefriheten. Ja! Och... är den här bättre? Ja! Nu har det lite skakig, lite energi här! Ja! Ser ni till att era röster hörs? Ja! Allra viktigaste! Att ingen får tysta er! Nej! I ert missnöje och i det förtryck som ni utsätts för varje dag när de stjäl era skattepengar! Ja! När de stjäl från de sjuka och de, från pensionärer, från barnen, från de som har byggt Sverige! De sitter där bakom, ser ni till att de hör att ni är missnöjda? Vad vill ni säga dem? Jag håller inte alls med om att alla regeringar är lika. Det är de inte, för den här är historiskt dålig! En riktig skitregering och jag är jävligt förbannad! Kom fram lite! Alla får komma, alla, kom nu! Ju närmare vi är tillsammans, eller låt er inte tystas med dumheter som rasism och sådana där idiotiska brunletningsord som ser bara till för att få tyst på er. Alla vet här i Sverige så tycker vi om varandra och vi tycker att alla människor ska vara lika. Så det handlar inte om det. Men jag som har erfarenhet från kommunistländer vet vad som händer när yttrandefriheten stryps. Och det ser jag hända här i mitt Sverige. Vi har en ljugande press som har allierat sig med maktmissbrukarna där inne. Ni förs bakom ljuset varje dag. De tar era skattepengar och de har brutit samhällskontraktet, så ni får inte det ni betalar för. Ni tror att ni ska få en vård i världsklass, men ni får våld i världsklass. Ni tror att ni ska få polis, lärare, läkare, att ni ska få människor som tar hand om er. Men istället så slösas pengarna bort på en vansinnig migrationspolitik som inte det här landet går bra. Det är därför bensinen är svindyr. Så vi inte har råd att leva längre. Allt färre ska försörja allt fler. Är det rättvist? Det är för jävligt. Ja! Allt för många vågar inte heller prata om de här sakerna på ett naturligt och neutralt sätt. Och därför så blir det en massa tystnad. Därför blir det en massa lögner. Och därför kan vi inte heller ta itu med de här problemen som vi skulle kunna. Vi har blivit sinkade i många år av människor som har försökt adressera den här problematiken. Men som har tystats av den ohederliga pressen. Ja! Så sann yttrandefrihet. Tala med varandra, nätverka ihop er, protestera, ute på stan, på sociala medier, bland vänner. Väck era vänner, de som fortfarande sover, för de är för många. Ja! Ge aldrig upp, Sverige är för bra för att gå förlorat. Ja! Jag älskar Sverige, det är därför jag kämpar. Tack för ordet, och tack till... Vi har börjat få lite folk ut hit, så vi ska lämna över lite kravlistor till. Hans, hur styr vi upp det här på bästa sätt? Ja, nej men, jo men, alltså så här. Jag ska säga så här, det här behövs göras varje vecka tills de här maktmissbrukarna förstår att vi inte accepterar mer. Det räcker inte att gå ut en gång i kvartalet.
varje fredag. Vi måste göra som i Frankrike och titta vad de kämpar och kämpar. Och det äckligt Macron sitter kvar. De kommer att vinna. Folket vinner. Kom ihåg att all offentlig makt utgår från folket. Från oss. De kommer inte kunna sitta kvar om inte vi vill det. Kom ihåg det. Ni har makten. Vi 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 har makten. Så, nu är det dags att läsa upp kraven. Ska du göra det? Ja, varsågod. Tack än en gång. Vi är här på... Ska jag hålla en sorg sen? Känns bara lite konstigt. Vi på Bensinupproret har sammanställt lite krav. Vi har följt dessa kraven från dag ett. Och vi fortsätter att kräva de här kraven tills de går igenom. Första kravet som vi sätter är stopp på indexuppräkningen och överindexeringen på 2% som sker automatiskt vid varje årsskifte utan någons kännedom. Det ska stoppas. Drivmedelsskatten ska sänkas med 30% på en treårsperiod så att det inte ska bli för kännbart för vår kära regering. Och varje år så ska skatten justeras efter den ökande andelen med biobränslen som man blandar i bensinen. Biobränslen som ni säkert känner till är skattebefriat. Men fortfarande står vi och betalar lika mycket skatt. Fastän de spär ut det. Så det kräver vi. Det ska också rättas till. Ett reseavdrag som motsvarar dagens kostnader och inte de kostnader när den sattes för 12 år sedan. För inte fan kostade bensinen några 16 spänn för 12 år sedan. Eller vad kostade den då? 12 kronor! Ja. Och vår sista men viktigaste krav. En offensiv satsning på svensk biodrivmedelsindustri. Framförallt för att öppna möjligheter för små produktionsenheter. Vi ska inte acceptera att Sverige är nettoimportörer av biodrivmedel. Utan tvärtom ska vi sikta på att bli världsledande inom fossilfria drivmedel. Det är vad vi vill! Våra krav är enkla. De skulle ge en avsevärd förbättring för samhället och för alla individer, oavsett om de bor i en stad eller i en landsbygd. Och det viktigaste, kronan stärks i detta. För då visar vi att vi har en framförhållning och en plan för vårt land, vilket vi inte ser idag. Tack för mig. Hörrni,
Ser ni mig? Bra! Vi har just nu överlämnat vår första kravbrev till Centerpartiet. Försäkringskassan, var är ni? Marcus? Steve? Här kommer han. Steve här har också. Han vill lämna över. Och här kommer Marcus också. Vi kallar honom för Skägget. Organiserad opposition till det. Vi måste också ordna. Va? Vi måste också ordna. Nej, det går inte. De tillåter ingenting. Jo då. Det här är helt kontrollerat, allting. Men vi behöver inte. Tjena, vill du ha en sån? Ja, det är klart. Yes. Ja. Sen finns det hänvisningar till vår hemsida. Ja. För att vi kräver en bättre socialförsäkring. En fungerande socialförsäkring vill säga. Vi håller på att ta fram det här nu. Vi ska skicka det via mobil till dem faktiskt, så de kan diarieföra det. Så att vi kör den versionen. Ja, vi litar ju inte på att ett papper i politikerna kommer att göra någon skillnad. Så att våra krav får dem på elektronisk väg, och som sagt, vi kräver att det diarieförs och vi kräver ett svar på att det är mottaget. Och på vår kravlista står det alltså att vi kräver att de resurser som går från sociala avgifterna som alla betalar via de anställningar de har, att de återförs till de försäkringar som de är avsedda för. Det är ju alltså löneutrymme vi har avstått. Det är inte skatt. Men de håller på att omvandla det till skatt och använda det till något helt annat. Och det är inte okej. Och vi kräver att de här pengarna öronmärks igen. I lag. Det var faktiskt så tidigare, ända tills i slutet av 90-talet. Då någon regering, jag nämner inte vilken, ändrade på det. Vi kräver också att rätten att sjukskriva, att rätten att bedöma arbetsförmågan ges tillbaka till de enda som rimligen kan bedöma det, nämligen läkarna. Att tro att en outbildad handläggare som inte har någon medicinsk kompetens ska kunna överköra sjukintyg från både kunniga allmänläkare och specialister på det sätt som nu görs, det är helt enkelt absurt. Vi kräver alltså också att tidsgränserna i sjukförsäkringen avskaffas. Människor blir inte friska efter tidtabell. Människor blir friska i sin takt, och de blir friska fortare om man slutar pressa dem att bli friska i något visst tempo. Vi kräver också att politikerna alltså slutar använda ordet bidrag. Bidrag, det får man som ett stöd från samhället i olika sammanhang. Naturligtvis kommer de pengarna också från skatt ursprungligen. Men när det gäller socialförsäkringarna så är det ju faktiskt så att det är just försäkringar. Och Försäkringskassan, den heter ju inte Bidragskassan, eller hur? Och det finns ju en anledning till det. För det är ju faktiskt för att misstänkliggöra och få folk att framstå som fuskare som politikerna använder det ordet. Och det måste vi få stopp för. Vi kräver också att de människor som nu under en drygt 10-årsperiod har drabbats av orättfärdiga avslag. De har varit sjuka, svårt sjuka många, men fått avslag på den sjukpenning och den sjukersättning som de enligt lag har rätt att få. De ska ha sina pengar, och de ska ha dem nu, och de ska ha dem med ränta, och de ska ha rätt till skadestånd. För så här får staten inte uppföra sig mot sin befolkning.
Vi kräver också att Försäkringskassan fråntas allt ansvar för att sänka ohälsotalen. De enda som kan sänka ohälsotalen, det är möjligen ministrar och departement som jobbar proaktivt förebyggande. Det kan vara Folkhälsomyndigheten, det kan vara Arbetsmiljöverket. Det kan vara arbetsgivarna och parterna på arbetsmarknaden. Men Försäkringskassans enda sätt att minska sjuktalen, det är att utförsäkra sjuka människor. Och det är fullständigt vansinne. Politikerna har nonchalerat oss under alldeles för lång tid. Det är dags att de lyssnar på oss nu. Det är vi som är folket. I regeringsformens första paragraf står det att all makt utgår från folket. Yes! Och om de inte förstår vad det innebär så får vi ju ta makten tillbaka. Och regeringar som nonchalerar svårt sjuka människor i vårt eget land och vänder blicken mot omvärlden och söker sympatier för att Sverige är en sån medkännande nation för andra människor. De bör fundera på sin egen roll. Det är vi som avlönar dem. Det är oss de ska tjäna. Gå till dem i vårt land som har det allra sämst. Till exempel sjuka och funktionshindrade människor. Sen ska vi naturligtvis visa barmhärtighet och hjälpa andra människor. Det är också viktigt. Men visst kan vi börja med vårt eget folk. Det här arroganta sättet som politikerna har bemött oss under så lång tid, det är ingenting annat än folkförakt, och det leder till att hela vår demokrati idag är hotad. Det är inte vi som är hotet mot demokrati när vi framför protester, utan hotet sitter i riksdagen. Ja. De har slutat lyssna på oss, och nu är det dags att vi tvingar att lyssna. Och vi kommer att höja rösten på varje gång tills dess att de förstår att vi menar varför nu har vi ett jobb. Ja! Hörrni, först och främst så tycker jag Centerpartiet ska ha en lås för att de kommer ut idag. Vi bjöd in alla partier. Men Centerpartiet var de som valde att komma ut idag. Om det är sagt, så är det dags att börja runda av här nu. Jag bara säger så. Centerpartiet svek. Hela det svenska folket. Många känner så. Men i allting så har vi ett generationsskifte. Även i politiken. Och där är vi nu! Ja! Nu är det dags för generationsskifte i politiken! Ja! Som med det sagt, tack för att ni kom idag! Vill du inte hjälpa oss med att kolla medborgartinget på söndag? Jag är inte hemma då tyvärr. Någon annan dag kanske? Vad gäller det? Det handlar om att det här är bara en maffia. Den här demonstrationen organiseras också av organiserad maffia egentligen.
Så vi har börjat hålla medborgare vi har återtagit alla statsfastigheter i Edsbyn. De måste fyllas med folk nu. Har du någon mejladress? Oja. Har du foto? Kan du fotografera den? Absolut. Men hur gör man då? Hur lägger jag över 100,000 människor här? Åh nej, jag har inte det. Åh nej, den är inte på ett annat. Den är på ett annat. Jag var ute på Facebook i 9 veckor innan. Jag fick in ett nummer upp allihopa. Och så sa jag så här. Om 50 000 får titta på Christ så kan det för helvete 100,000 komma ut. Ja, vad heter du? Dennis Ugelius. Dennis, ring dig. Ja, det kan jag göra. Men vi måste agera nu. Och jag kommer att fortsätta vara så säker på det här. Va? För det är riksdagen som kan dra åt helvete. Va? Jag har till och med skrivit en bok som heter så. Va? Och jag kan visa upp den här. Va? Det är så jävla förbannat. Jag håller på att gå sönder. Alltså, det är så galet. Det är här har vi, va? Riksdagen kan dra åt helvete. Det är en löpsedel. Och då stod det så här. På vägg i musskandal. Jag gjorde om den. Den löpsedeln var måndagen den 2/3/92. Det är ett stort fiasko det. Alla ni som lyssnade på budgetdebatten. Begrip då. Men ni gör inte det, va. De bara lurar skjortan av oss allihop. Kom ihåg detta, va. Och det är vårt eget fel, va. Jag brukar säga det att alla vi 20, 30, 40, 50-talister, vad fan har vi gjort? För det är vårat fel faktiskt. Vi har tillåtit dem där inne köra sitt eget spel, va. Innan sommaren kommer ni ihåg att Stefan Löfven, han höjde sin lön med 4 000 kronor i månaden. Statsråden med 3 000. Och så har vi fattigpensionärer. Jag var med här vid din sida. Hon, vad heter hon? Jeanette, va? Jag kallade henne. Jag var uppe och snackade då också. Jimmy var här och hon moderaten var här. Vad har de gjort sen då? Nej, är du fattigpensionär? Och är du, då är du ingenting värd. Jag har en kompis som slet av ledbandet ifrån knät hit upp. Han bor i Tyresö. Han kom in till akuten samma dag. Och visst. Klockan 4 på eftermiddagen. Klockan 3 fick han åka hem. Då hade han röntgat honom. Kom tillbaka imorgon ska vi fixa detta. Han kom tillbaka dagen efter. Han är inne på den 18:e dagen. På måndag ska han opereras igen, säger de. Det är hur sjukvården fungerar. Vakna för Guds skull. Det går inte det här med att bara stå här och avgå, avgå. Gör någonting. Jag kommer att agera igen, kom ihåg det, så får vi se då hur många som ställer upp. Ska det vara så helvete svårt att få 100,000 stockholmare att komma hit? Det kan inte vara, va? Det finns inte en möjlighet. Sover ni hela högen eller vad är det frågan då? Inte vi det! Nej, men det ser jag väl. Och de 100 som kom i tisdags. Ja, och tisdag, då är riksdagen här nu får jag fråga. Nej, man jobbar på tisdag, onsdag, torsdag, sen åker man hem. Jag har ju själv suttit i det där jävla dårhuset som man kallar det. Ja. Alltså, vi håller på här, va. Och jag startade någonting som heter Operation Rädda Sverige 1993 i riksdagen. Jag la ut flygblad, jag härjade som fan. Men vi har en större fiende än riksdagen. Vet ni vilka det är? Det är media! Det är för jävligt! Media de... Alltså, ni kan få hur mycket ni vill här, va? Vet ni om det? 1994, hör nu vilka siffror jag säger. Då skulle det finnas mellan 3 000 till 5 000 miljarder i AP-fonderna. Vet ni hur mycket det fanns? 500! Göran Persson snodde 258. Ingen tar upp detta. Ingen tar upp det. Vi grundlurade hela högen.
Det spelar ingen roll vilka krav vi har här om vi inte stänger våra gränser med omedelbar verkan. Det är bara så. Vi kan inte ta in en enda människa till. Fatta detta. Vi tar ju inte hand om våra egna igen. Alltså det, jag förstår mig inte på vad det är med oss svenska folket. Jag fattar inte detta. Själv är jag vallonättling, det är väl därför jag är annorlunda då. Fan, vi får väl plocka hit mera fransmän då, så att det händer någonting. Jag har lösningen. Får jag ta mikrofon? Här är en som har lösningen. Ja. Kan du filma? Hej älskade. Svenska folket och alla andra underbara. Sveriges invånare. Vi har lösningen. Det finns en man som heter Leif Erlingsson. Leif den första Sveriges urfolkskonung. Ni hittar honom på webbsidan som heter mss.lege.net. Monarkinstaten Sverige.lege.net. mss.lege.net. Och där vi har nationaliserat alla tidigare staten tillhörande fastigheter. Vi har blivit ett utkund och den är lagligen. För den här regeringen, Sveriges urfolksregering, är utlyst helt lagligt. Och den är registrerad. Men ingen av det här media berättar detta till er. Och det som Leif den första rådger alla är att Sverige är befinner sig i ockupationsdiktatur. Och det här är ockupationsadministration. Ja. Okej, okay, är du färdig? Och vad gör man då? Man etablerar sina medborgare, förenings, ping, domstolar. För de är lagliga ifall man håller dem enligt urfolk och medborgar gammal common law. Jag fick inte prata. Gammal sed. Man kommer tillsammans och beslutar. Och sen utlyser det som rådande där man har beslutat om det. Och för att förlätta detta så har vi utlyst en världsordning som är urfolksordning och den heter Gudalandet. Och den hittar ni på webbsidan loveorder.info. Och sen har vi faktiskt nationaliserat alla banker därför att de håller på att bli stulna. För de håller på att införa nu blockchain, det är genom tekniken som de kommer att nu i hösten införa appbankerna som hanteras av en IBM-dator i hela världen. Och våra banker stänger som ni ser. De helt enkelt blir stulna genom tekniken. Därför har Leif den första nationaliserat alla Sveriges banker. Men de behöver faktiskt att förvaltas nu. Och ni måste anmäla er till honom. Ni måste skriva e-post. Ni måste organisera lokala föreningar. Ni måste hålla ting. Och ni måste etablera era egna urfolks- och medborgarpengar. Och där har vi lösningen. För att komma bort från det här bedrägeriet som är nu digital, som inte alls pengar, så återetablerades det värdepapper som varje människa fyller in varje månad. Det heter OXA, OXA värdepapper. Ni måste fylla in det, det tar bara en halvtimme per månad och ni får medborgarlön som är, motsvarar 10 000 svenska kronor i månaden bara för att ni fyllde in sitt värdepapper. Plus nu i krigstiden då vår regering befinner sig i underläge och det här är ockupationsregering som är tillsatt av utländska businessbolag genom fusk, val
helt kontrollerade av utländska businessbolag för att kunna massmörda svenska och andra invånare här, som genomförs just nu genom de här masterna som står överallt, 4G. Det redan kokar våra barn i skolan också. I varje klass, mitt i klassen står det modem med wifi som strålar dem varje dag, hela tiden. De steriliserar barnen i skolan. Det här är dödsläget i Sverige nu, ifall vi inte organiserar oss i egna föreningar, håller egna ting, fyller in riktiga också värdepapper och återtar våra banker. Vi befinner oss i kostkrigstid, för genom HPV-vaccinet 80% av flickor senaste 10 år har steriliserats i Sverige. Och politik och politiker, partier är egentligen maffia. Tyvärr. Därför måste man egentligen ta eget ansvar, prata med sina egna närmaste i var de bor och hålla sina egna föreningsmöten. Och skriva till Lägg den första urfolksforum som har utlyst sitt riksråd och, håller sitt regering. Ni har Lägg den första, vi är inte ensamma längre. Och genom centraliserad urfolksdiktatur så kan man skapa ordning i Sverige väldigt fort. För en monark, en pålitlig monark som är riktig monark och inte tillsatt av talibal och pedofil påven, kan åstadkomma förändring väldigt fort. Det här är sanningsord och inga visor. Och må gudarna vara med oss. Och håll era ting. Och håll era kärleksmöten. Och må gudarna vara med oss. Okej, hon hade lösningen. Men man måste stänga av vattnet först. Innan det rinner över. Och det gäller bara en sak. Jag kan ge dig. Ja, gör du. Du sa någon adress här innan. Men du sa namnet och med. Nej, man skulle vilja skriva upp om man säger så. Man hinner inte med. Ni kan få det här värdepappret. Varsågod. Här finns allting. Väldigt mycket intressant som jag delvis känner igen. Och jag behöver er på söndag. Det är inget. Snälla, ring. Vi behöver er för att ta besluten. Ifall ni inte orkar organisera ting själva så kan ni väl medverka i våra ting. Har ni någon penna? Kan ni skriva upp? Jag har en penna i mitt yttersack. Det där lilla facket där. Riksrådet. Jag är ansvarig för utbildning och banken. Det här är också banken. Jag har ju ekonomimagister i företagsekonomi. Och jag har studerat det här. Och ifall ni kan komma på söndag eller någon annan dag. Är du norska? Nej, jag är påbro från Lettland. Ja, jag hörde att det var något sånt också. Men så lät det lite norsk där. Kan du så?